Gjort 5 mål så här långt den här säsongen, varav 2 på straff. Kommer Birkic med hörnan igen och den når fram till Jönsson. Och då hittar han rätt i den 8:e minuten. Isak Jönsson ger gästerna ledningen och som vi pratade om tidigare, när inte Kamara Jönsson finns med i den här matchen så blir det självklara valet att sikta bollarna på Isak Jönsson. Och här gör han inga misstag när han knoppar in 1-0 bakom Wille Jakobsson i hemmamålet. Trelleborg igen var ju framme per omgående efter att AFC kvitterat till 1-1, och nu är man framme igen och då sitter också kvitteringen och det är mål för andra matchen i rad. Det är Västerlund med 2-2 och vilken match vi har här på Tunavallen. 4 mål innan vi ens har spelat halvtimmen. Ja, otroligt, vilken sekvens när Jakobsson inte når den bollen. Inlägget från Fatevosafio ska jag säga längs marken når ju perfekt till Västerlund. Och det är som sagt bara minuten efter det att AFC Eskilstuna tagit ledningen med 2-1. Otrolig sekvens.